ska vi gå vidare och faktiskt prata ytterligare med varandra. Och till vår hjälp så ska vi nu prata mer med företagsrepresentanter. Hur kan man engagera sig? Vad finns det för möjligheter? Och vi har med oss tre personer som representerar lite olika delar av näringslivet som ska ge oss sina tankar kring den här frågan. Så välkomna upp. Vi har först Emily Hansson som är hållbarhets- och kvalitetschef på Martin & Servera. Emily, välkommen. Sen har vi Odd Klofsten som är hållbarhetssamordnare på det som heter Cedergrenska, som är en utbildningsföretag. Skolkoncern heter det till och med. Ja. Och till slutligen men inte minst, Thomas Ogander. Du jobbar med organisationerna One Water Race och stiftelsen One Water. Som också, jag tror att vi får komma lite närmare ändå. Ellen kom också in här. Spännande. Men den första frågan blir given. Varför är era organisationer engagerade i Östersjön, Emily? Mm. Jo, men Martin & Servera, vi säljer ju livsmedel till både restauranger och storhushåll i de offentliga verksamheterna. Och så som vi har hört nu så har ju livsmedelsproduktionen en väldigt stor påverkan på Östersjön, både med övergödningen och biologisk mångfald. Så här är ju ett område där vi verkligen vill ta ansvar som företag. Men det är också viktigt att säga att hållbara produkter och hjälpa våra kunder att hitta bättre mat att äta, det är också en lönsamhet i det, i att vi skapar hållbara affärer tillsammans. Så där finns många syften för oss att verkligen ta tag i det här. Och de frågorna måste gå hand i hand. Absolut. Från ert perspektiv så är det liksom dörröppnaren att det också är en lönsam affär förstås. Ja. Ja. Skolsidan då? Ja, i grund och botten är det ju att vi är väl medvetna om Agenda 2030. Ja. Och att Skolverket är väldigt tydliga med att vi ska ägna oss hållbar utbildning. Och för oss som då har ett 30-tal skolor i Stockholmsregionen, främst även i Växjö, med cirka 7000 elever, vi vill försöka bidra. Och vi har ju också en hamn i Stocksund där vi har Marina Läroverket där jag verkar. Och vi har ju en lång tradition att röra oss i Östersjön. Och lite grann som med Marina Läroverket som avstamp så försöker vi nu sprida ett Östersjöengagemang inom koncernen. Har det varit lätt så att säga, inom er koncern? Har ni känt att det här, ja, dörren är öppen, frågan finns där? Det är väl alltid så att man måste så att säga, sälja in projekt för att det ska hända någonting. Men jag har varit runt och träffat nästan alla rektorer inom koncernen. Och det finns ett stort intresse och ett engagemang i frågan. Men man frågar sig alltid hur ska vi gå tillväga och så vidare. Och man följer ju Skolverket ganska slaviskt. Det är ju det som styr vår verksamhet väldigt mycket. Och nu säger man ju att man vill verkligen att det ska vävas in hållbart lärande. Och Skolinspektionen har gjort lite nedslag bland skolorna i Sverige. Och det har ju visat sig att många skolor har svårigheter att få till det här hållbara lärandet. Liksom. Men vi ska försöka ta tag i det. Vi kommer tillbaka till huvudet naturligtvis. Ja. Thomas. Ja, vi är ju ett rent privat och filantropiskt initiativ som startade för ungefär 4 år sedan. Och jag kommer ingen forskare. Jag har jobbat med sport, tv och rättigheter i hela mitt liv. Och för 4 år sedan så började vi se över vattensituationen framförallt ute i skärgården. Och kände att det här behöver vi göra någonting åt. Vi har ju en akut situation. Vad kan vi göra liksom, i det här sammanhanget? Så att dels så etablerade vi ett race som heter One Water Race. Som är världens längsta långdistanslopp. Hur går det till? Man tar sig från Arholma till Landsort. Simmar det är ju en och springer. Distans. Ja, men precis. Jag har ju hållit på med sånt här själv. Så att det var ur en liksom, sportslig perspektiv. Hur kan vi använda sporten som katalysator eller kommunikatör liksom, inom det här? Så att det här kommer nu. Det är nu rankat som världens tuffaste uthållighetsrace. Det kommer lag från hela världen. Det går sista veckan i augusti. Här jobbar vi tillsammans med Briggen Tre Kronor också under den perioden. Så att det är, i år var det deltagare från Australien, Sydamerika, Nordamerika och Europa. Och det sänds i 190 länder. Så att där jobbar vi för att driva liksom vattenfrågan överhuvudtaget. Sen så, när vi tittade så grundade vi en stiftelse också. För att det som jag konstaterade här, som Odd och jag har pratat om det också, att någonstans så behöver man driva de här frågorna. Och när man kommer in från ett näringslivsperspektiv så finns det nästan alltid så här att okej, men vad är affären för din del här?
Och där såg vi liksom vikten av att inte ha någon affär, utan vara helt filantropiska. Vi är en stiftelse, vi vill inte ha några pengar, vi vill bara vara en accelerator. Ja, det här är spännande. Ni vill inte ha några pengar, men du vill gärna göra affärer. Mm. Ja. Ja. Men det kanske inte är någon motsättning i det. Nej, men jag tänker också att det är viktigt att man får långsiktighet i de projekten som man gör. Jag kan berätta till exempel så har vi ju tagit fram tillsammans med forskningen och liksom många inom hela värdekedjan, Braxenfärs. Och om vi inte hittar lönsam avsättning för de här volymerna, nej, men då är den inte hållbar hela vägen. Vi måste ha hållbarhet både i produktion men också i avsättningen sen. Och där måste affärerna vara med. Mm. Så det var en konkret grej, tänker jag. Nu ska vi bli konkreta. För ni simmar och åker runt eller simmar och springer i skärgården. Det hjälper inte havet jättemycket. Men ni gjorde någonting mer. Ja, nej, men vi har ju också sedan en lång tid tillbaka jobbat tillsammans med Länsstyrelsen i Stockholm, även Havs- och vattenmyndigheten och Transportstyrelsen. För någonstans i det här så behöver vi hitta en samverkan mellan stat, myndighet, civilsamhälle och marknad. Det är ju där vi kan generera och göra skillnad. Och då fick Länsstyrelsen i uppdrag av Havs- och vattenmyndigheten att se över omställningen från tvåtaktsmotorer. Så att då gjorde vi en kampanj som vi gjorde klart i vintras och som vi nu etablerade, lanserade i samband med racet och tillsammans med Schibsted. En kampanj som heter Sluta tanka havet. Och det här är ju jätteintressant för att vi har ju tvåtaktsmotorer. De är förbjudna sedan 2007, men det finns ungefär 150 000 tvåtaktsmotorer i Sverige. Det man inte vet, det är ju det att en tvåtaktsmotor har så otroligt dålig förbränning så att 30% av det man tankar i den här motorn tankar man rätt ner i havet. Så att vi etablerade då kampanjen Sluta tanka havet, som nu har nått över 4 miljoner människor och som är en del liksom i den här omställningen. Och det är just också den här samverkansdelen som är så viktig här, att man behöver ha stat, myndighet och marknad, för någonstans så är det ju här, marknaden är ju de som i slutändan ska sälja nya motorer till den här målgruppen. Så att någonstans behöver man en samverkan här för att driva den här omställningen och inte minst också rent informationsmässigt. Jag hade inte en susning och jag frågade mig själv från början när jag dök på det här, att hur kan det överhuvudtaget vara lagligt att ha en tvåtaktare? Nu är det liksom en annan femma, men man behöver ju någonstans se över här och göra konkret skillnad. Och det är ju över 2000 ton bränsle som vi tankar rätt ner i havet. Mm. Bra, fick vi med det. Odd, ja. Vad har du gjort liksom konkret i koncernen? Eller vad har ni gjort, ska jag snarare? Ja, jag har ju bara hunnit hålla på i ett år ungefär att, så att säga, accelerera hållbarhetsarbetet inom koncernen. Och då vi då har våra skolor kring Östersjön och vi har lite fartyg och vi har ett segelfartyg för våra elever seglar till Medelhavet och Atlanten med, så kände vi att vi har, den stora resursen vi har är ju alla våra elever. Och då har vi tänkt så här att om vi kan få våra elever att gilla Östersjön, då kommer de med större sannolikhet värna om Östersjön framöver. Och det känner vi att det är någonting vi kan göra med de resurser vi har. Så våra fartyg, vår kunskap om Stockholms skärgård, alla våra elever, försöka marinera dem så mycket vi kan under deras tid på skolan. För det här knyter ju verkligen ihop era olika engagemang, det här att väcka känslan och öka kunskapen gemensamt. Upplever ni samma sak, att hos de konsumenter som kan mer så vill man mer? Absolut. Vi har ju kunder som till exempel Södertälje kommun, och där jobbar man ju med just Östersjövänlig mat. Och i de dialogerna där behöver vi ju stötta dem och hjälpa dem med produkter så att de kan få liksom jobba med sitt koncept. Men det möjliggör också för oss att skala upp och ha större volymer som sen vi kan sälja till övriga restauranger. Så den offentliga verksamheten är otroligt viktig i att de driver hållbarhet med oss. Skulle det offentliga sätta lite tydligare mål då kanske? Ja, men det finns ju önskemål kring politiken, och där är just ett att man fortsätter att använda den offentliga upphandlingen i med att ställa tuffa miljökrav. Då går man före, det går lite i bräschen då. Ja, precis. Men det är också viktigt att sätta andra mål inom politiken. Jag tänker bland annat på ekologisk produktion. Att man sätter mål för ekologisk produktion och konsumtion. Det möjliggör också att vi i den privata sfären har möjlighet att bygga hållbara affärer kring det och skapa en drivkraft mot mer hållbara produkter. Och målfrågan, tycker ni att den påverkar er verksamhet?
Vilken då? Målfrågan, om det finns den typen av målsättningar. Nej, men alltså, jag tycker att det här är jätteviktigt. För någonstans det som jag utgår från, det är det att vi har ju alla skrivit under Agenda 2030. Och det är 7 år kvar. Vad gör vi? Och här är det som jag tycker är så otroligt intressant här. Det är just, vi pratar väldigt mycket fossilfritt. På land har vi kommit jättelångt med elektrifiering, alternativa bränslen och allting. Och sen åker vi ut i Stockholms skärgård och har en infrastruktur från 60-talet. I princip så går det inte ens att tanka alternativa bränslen ut i skärgården. Och skulle du ta en drivmedelsstation från Svartsjö till exempel och försöka använda den som drivmedelsstation på land, du skulle inte komma i närheten av land, för den har inte i närheten av de miljö- och säkerhetskrav som vi ställer på land. Så att någonstans här så måste vi ju se till att vi har samma förutsättningar på havet som vi har på land. Och det här är ju helt galet, och där gör ju också att det finns inte, marknaden finns inte ute i skärgården när det gäller drivmedel. Den drivs liksom helt privat och så vidare. Så att det är här som man behöver de här marknadskrafterna, man behöver samverka. Hur ska vi liksom förändra det här? Och hur, inte minst, så känner jag, det viktiga är ju absolut vi alla här, men vi måste ju vara inspiratörer för nästa generation. Och visa att vi gör skillnad. Vi har skrivit under Agenda 2030. Det är 7 år kvar. Vi vet, vi kan byta ut varenda mack i skärgården på 3 år. Absolut, det kostar pengar. Men vad är alternativet? Vi måste göra det. Jag tänker, det sitter ju en massa spännande företag och människor här. Vad har ni som råd till andra företag man kan tänka? Man kanske inte själv jobbar med just fisk eller sådär. Men du har ju engagerat dig. Finns det andra sätt liksom som man kan hjälpa havet? Ja, jag skulle säga att börja med ett besök på Baltic Sea Science Center på Skansen. Det är en helt fantastisk anläggning. Både för de små och för de vuxna. För att skaffa er en bild av situationen. Och där presenteras ju också en hel del av lösningar. Så man kan börja kanske välja själv. Vi skannar ju av mycket av vad är det som är problemen i Östersjön och hur kan vi bidra och så vidare. Det tror jag ni ska göra. Åk till Skansen. Lär er där. Och det här golvet som är där inne som visar avrinningsområdet till Östersjön är helt fantastiskt att stå där. Om jag bara får flika in då, när jag till exempel har varit runt och pratat med alla rektorerna. Så alla rektorerna i Stockholm här, de förstår ju kopplingen till Östersjön. Men när jag pratar med rektorerna i Växjö så undrar de, men vi är ju så långt från Östersjön. Då berättar jag om Baltic Sea Science Center, den här stora kartan med avrinningen. Jag sa, det är ju perfekt att ni i Växjö kan vara spanarna i inlandet. Skogsbruk, jordbruk, avrinning och som sen ränner ut i Östersjön. Så utbilda sig. Mm. Ja, men utbildning och engagemang låter som en röd tråd här. Vad är det för hinder då? Varför sker det inte? Varför kommer vi inte över? För jag menar, vi har ju länge pratat om detta, liksom, de här frågorna. Från din sektor till exempel. Ja, alltså, jag har ju en entreprenörsbakgrund, precis som Thomas. Ja. Men jag har jobbat mycket med Marina Lärverket de senaste 10 åren. Och nu de senaste 2 åren har jag fått liksom mycket bättre av skolapparaten. Det är en väldigt slimmad process att utbilda. Lärarna kommer till... Ja, du menar att den är liksom, finns det lite alltså, extra eller vad menar du med slimmad? Det finns en massa bra idéer som jag skulle kunna plocka med mig tillbaka till skolan nu. Så det här ska vi hålla på med. Men alltså, utbildningsprocessen, dagarna för lärarna är ganska späckade. Det är alltså ett lagt schema, ett program sedan 1,5 år innan. Det kräver väldigt mycket framförhållning och det kräver mer luft i kalendern hos lärarna. Och jag gissar att det där är ju en resursfråga också på både kommunal nivå och på... Ja, ja. Så de behöver lite mer utrymme, lärarna, för att kunna få in de här bitarna. Om man tar frågan om slimning till er då, för jag menar, ni handlar ju på det långa perspektiv också. Hur... Men jag tänker på det som vi pratade om, vad som är hinder och så. Mm. Då tänker jag att just börja där med att skapa mera kunskap. Men vi behöver ju också hitta mera samverkansytor där vi tillsammans inom hela näringen får driva saker tillsammans, så att det inte blir de här att man utvecklar något och så kommer det inte vidare, eller att vi tappar farten. Alla måste vara med i den här omställningen. Så det ser jag som ett hinder, att vi måste
allt mer engagera oss. Hur gör man då? Hur får man till det? Finns det resurser? Vem ska ta initiativet? Ja. Nej, men det finns ju olika sådana initiativ som försöker hålla helheten och där man kopplar på utbildning och näring och även yrkesfiskare. Och där deltar vi bland annat i dem för att just kunna vara den rollen vi har att skala upp hållbara innovationer inom fisket. Mm. Så just de här samverkansprojekten är jätteviktiga. Och då tänker jag samverka och tänker genast, men politikens roll då? Du lyfter ju fram till exempel, varför händer det inte? Varför finns det inte regler? Nej, men det där är ju jätteintressant, för det är också när jag har verkligen fördjupat mig i det här och man ser att vem är det som ansvarar för miljön i skärgården om man tittar ur här, så är det ingen. Vilket är jätteintressant. Hur kan det vara det? Och här tror jag ju att den här samverkan mellan stat, myndigheter och marknad framförallt. För marknaden driver ju på hela tiden. Alla pratar om pengar. I slutändan så är det ju marknaden som också har möjlighet, beroende på vad det är självklart, som har möjlighet att göra affär och också kommunicera. Det här är ju en kommunikationsmöjlighet. Nu pratas det ju bara fossilfritt, väldigt mycket land. Varför pratar vi inte då fossilfritt i Sverige? Skapar liksom Stockholms skärgård som ett benchmark för att här gör vi konkret skillnad. Vi har Agenda 2030. Det är den typen av samverkan och det ser jag saknas. Och det är ju det. Man behöver någon som är accelerator. För det är ingen riktigt som har den här rollen. Och någonstans i slutändan är det ju också någon som ska äga frågan. Vi vet att näringslivet eller marknaden kan byta bensinmackarna på 3 år. Men i slutändan så är det ju någon som ska äga processen. Hur ska det här fungera i kommunerna? Så att det är någonstans här som man behöver samverka och hitta formerna för det. Och verkligen bestämma sig. Nu gör vi det. Det låter som havet kommer lite sekundär på samma sätt som i klimatfrågorna. Men vi räknar inte med havet. Verkligen. Det finns ju ett projekt som heter Fossilfritt Sverige. Ah. Där har havet en sån här liten del. Det får vi ändra på. Nej, men innan jag kom till Marina Läroverket ägnade jag mig åt att försöka etablera båtbottentvättar i Sverige och få båtägare att sluta använda bottenfärg. Giftig bottenfärg framförallt. Nu har det hänt fantastiskt mycket sen vi startade här vid 2010 någon gång. Men det som har varit så jättetydligt det är ju det här att det är helt andra personer som bestämmer om ytan på landen ner till strandlinjen än vad det är som bestämmer över i vattnet. Och när det gäller de här båtbottenfärgerna så målas de på land, rinner över den här kanten ner i vattnet. Och det var ett jättestort hinder att få folk att samsas om detta. Därför att det är helt olika beslutsfattare. Och det är lite det du beskriver också. Jag tänkte bara fånga upp för... Jag minns när vi pratade innan att du sa att du var ju privat entreprenör som jobbade för miljön och att det ansågs lite fult att du kanske skulle kunna tjäna pengar på det här. Är det ett hinder liksom för näringslivet att man, ja, jag vill det här men jag vill det också för miljön, men då tas man inte på allvar för att man då kan tjäna pengar? Precis. Alltså, jag skulle säga att jag kan inte svara generellt, jag kan bara svara för min upplevelse, men till exempel så var det vi inbjudna till Stockholms stad på Flemingsgatan och skulle då, det var ett miljöseminarium, du kanske var med Ellen till och med. Och då sades det att man kunde få lägga material utanför dörren som information. Och det var helt okej att KTH, Stockholms universitet och andra forskare och så vidare la sitt material där de kunde visa på sina rön. Men jag tog med mig en stor gul borste för att liksom bara visa på att det här är en lösning som kan ersätta användning av gifta bottenfärg. Det fick jag inte ställa fram. Mm. Och det är en sån liten kulturgrej liksom att det är inte riktigt okej att ta finansiell risk. Att eventuellt i framtiden få en intäkt. Emily. Ja, jag tänker vi får inte glömma bort att hållbarhet innehåller ju mer än miljö. Det är ju miljön, men det är också den ekonomiska och den sociala hållbarheten som vi måste få ihop tillsammans. Så att vi inte exkluderar dem från varandra, utan går de ihop, då är det ett långsiktigt hållbart förflyttning. Så. Just det. Tiden rinner iväg för oss. Jag skulle vilja avsluta med bara om ni nu i era olika roller ska ge något råd till andra organisationer eller företag att engagera sig. Vad skulle vara rådet? Vad kan man skicka med dem? Liksom? Börja samverka, leta upp andra aktörer där du ser din roll. Men också att sätta mål. För har man mål, ja, men då börjar man att jobba med aktiviteter och tar sig vidare. Så det är mina tips.
Jag håller med Emelie fullt ut. Jag skulle också vilja lägga till att försöka identifiera vilka aktörer som gör vågen om du har framgång med ditt projekt och vilka som inte kommer göra vågen. Båda behöver du hantera. Ja, du menar de som kommer att motarbeta dig? Ja, okay. Precis. Vi har, det är bra. Man ska känna sig fiende. Motar de som kanske inte riktigt har förstått fördelarna än. Ja, okay. Det är ett finare sätt att säga det på. Ja. Nej, men jag tycker också samverkan är det som är nyckeln till allting här. Samverkan och kommunikation. Jo, men även, nu kanske inte jag ska förlägga, men jag kan ändå känna ibland samverkan. Men ibland så stöter man ju på strukturella hinder. Precis. Och då måste man se vilka det hinder är och hur löser vi dem. Är vi tillbaka till politiken då? Ja, eller delvis ser vi det. Delvis, okej. Okay. Så att det är där man inte får ge sig. För det finns ju massa problem här. Inte ge sig är väldigt bra. Nej, ja, men det är bra. Vi lösa på vägen. Det känns som ett slutord. Vi ger oss inte. Stort tack, panelen. Tack. Tack. Tack så mycket. Tack. Hörni. Vilken dag. Nu ska vi äntligen få äta lunch. Ja, det ska bli härligt. Och apropå företag så ska vi få äta mat från Guldhaven Pelagiska. Som, och samma som projekt som Martin och Savea jobbar i, den här Braxenfärsen. Som kommer från ett nytt fiske efter brax och id. Som också följs upp av SLU för att verkligen säkerställa att det kommer bli hållbart. Vi kommer också få regnbågslax som är... som är odlad i en sjö som får certifierad foder. Men också med lite algolja knyter vi an till algerna här. Och de vill också förstås stoppa in mer insekter här. Så att vi får se hur det här utmanar sig. Just det. Och som Fredrik har redan gjort reklam för så kommer ni få smaka på algknäcke. Ja. Det kommer kunna finnas ett litet provsmak att ta med sig hem. Mm. Så vi ber er bara att sitta ner ett ögonblick så låter vi våra hedersgäster gå ut i lugn och ro. Men stort tack från oss och stort tack till er alla som har kommit hit. Tack för idag. Tack ska ni ha. Jättetrevligt.